Ultra pop. Oh, bro, det finns allt på den här jäveln. Attention. Round 2. Gross fire ladies. Oscar Mike. Subject down. Oh, he's resting me. Maybe? I don't have any help anymore. Oh. One down here. Give me my shields of recharge. Give me a second. Recharging shields. Let's go this way. Yeah, they are. They're behind you. Above you. Almost down. Nice. Attention. Down to subject. Noxious gas deployed. Reloading. Yeah. Subject deceased. Recharging shield. Nice, de pickar mig själv igen. Det är de där borta som är kvar. Jag vet inte om det är ena eller båda. En knockad. Har du en knockad? Det gör mig. I still see everything. Oh, snick. We have a winner. Beginning ring countdown. Only the two of us remain. Reloading. I took an enemy's life. Reload. Whole squad down. Rings next door. 45. Might be something good this way. Taking damage. Calling upon nature's strength. Reloading.
1 minute remains. The ring is close. Fala do que teria alto. Vad är det annars? Han är kvar på... Han är kredit. Försöker skicka in. Vart är den andra skadorna? Är de bakom oss? Här kommer den där. Är han nära? Nog. Reloading. Ja, under radarn, vi ser på spår. Satan, snabbare. Nice.